inte Lion är på... Adri! Varför kör du ankel för? Vänster! Bror! Nej, inte den vänster. Alltså, där du pekade på förut. Okej. En till, Adri. Sista, jag vet inte vart det är. Ja, Finkan är låg. Höger åt dig. Finkan var död väl? Nej. Han whiffar på han. Alltså, Adri, Adri. Herregud, vad så här. Men då Finka jag dödade! Nej! Finka hade defuser!